behövs det en, så att säga, även i en digital värld en fortsatt statligt alternativ, en e-krona, så att de människor som vill kunna betala med ett betalningsformat som inte är kommersiellt skapat av en bank ska kunna göra det. När pengar blir digitala blir allt ganska förvirrat. Kryptovalutor, kontantlöst samhälle och en riksbank som eventuellt tänker lansera en e-krona. Vad skulle den fylla för funktion? Kan den rent av hota den finansiella stabiliteten i samhället och är kryptovalutor ens valutor? Jag ska träffa vice riksbankschef Cecilia Skringsli. Cecilia Skringsli, vad är e-kronan? Ja, det är ett utvecklingsprojekt som vi gör på Riksbanken med utgångspunkten att kontanter är under snabb avveckling i den svenska samhällsekonomin. Vi ser att svenskarna övergår allt mer till elektroniska betalningsmetoder och att hanteringen, cirkulationen av kontanter i den svenska ekonomin har faktiskt halverats på 10 år. Och fortsätter den nuvarande trenden, ja, då har vi i princip fått ett kontantlöst Sverige om en 5-10 år. Och det är en situation som ingen har varit med om i något land. Och vi vet inte riktigt konsekvenserna fullt ut av det. Så vi analyserar den här händelseutvecklingen utifrån många olika utgångspunkter. Men det som är en e-krona, det är ett koncept som vi utvecklar som i så fall skulle vara en digital enkrona. Det vill säga att möjligheten för människor att fortsätta kunna hålla en fordran direkt på Riksbanken ska vara möjligt även om just kontanter skulle avvecklas. För det här har ju rapporterats även internationellt som att svenska Riksbanken, världens äldsta centralbank, ska ge ut en kryptovaluta. Mm. Men det är alltså fel. Ja, alltså kryptovalutor, om vi pratar lite definitioner här ett tag, så skiljer sig ju de, med bitcoin är den kanske mest kända vanligaste exemplet, skiljer sig ju då från de valutor som centralbanker ger ut. Vi från Riksbanken ger ut kronor i Sverige, Bank of England ger ut pund i Storbritannien och Federal Reserve ger ut dollar i USA och så vidare. Och det är ju pengar som ges ut av statliga institutioner och som styrs av en viss lagstiftning. Och de ges ut på ett sådant sätt så att det ska vara säkert, effektivt och värdebeständigt för befolkningen i respektive land så att pengar kan fylla sin uppgift att vara värdebevarande och fungera som ett betalningsmedel. Kryptovalutor å andra sidan har inte de här egenskaperna som jag just nämnde. De har inte någon central utgivare. Faktum är att de som ger ut de här valutorna är anonyma och det är även för varandra. Det är väl poängen med det. Det är tänkt att fungera precis på det sättet. Sen finns det en intressant teknologi bakom och den kan vi diskutera och titta vidare på. Men kryptovalutor är någonting helt annat än det centralbanker tillhandahåller för samhället. Så att en centralbank kan definitionsmässigt inte ge ut en kryptovaluta för att en kryptovaluta är någonting som inte inbegriper en centralbank? Per definition, är det vad du säger? Som vi har sett kryptovalutorna hittills så har ju inte några centralbanker anammat själva teknologin. Men det är möjligt att det kommer att förändras. Det finns några länder där man har börjat titta på teknologin och fundera kring kan vi på något sätt anamma hela eller delar av det här. Men än så länge så handlar erbjudanden som centralbanker ger till befolkningen i respektive land där man tillhandahåller en standard, en valuta som människor måste betala sina skatter i och då är det naturligt att man också vill ha sina lön och sina priser, varor och tjänster i det. Och det har varit så att säga, en gemensam standard man har haft i land efter land och den lyder under en lagstiftning. Så att det finns lite begreppsförvirring i det här området, men det är viktigt att komma ihåg att en krona, vare sig den är i en bank eller i en sedel, är något helt annat än till exempel en bitcoin. För det finns ju redan idag digitala pengar och det är ganska förvirrande, eller hur? Alltså, å ena sidan har vi kryptovalutor och bitcoin som går upp och ner i värde och gör folk till miljardärer och som bygger på en teknik som många av oss inte riktigt förstår. Å andra sidan har vi ju redan digitala pengar på våra bankkonton och vi swishar dem hit och dit. Och sen å tredje sidan kommer du och pratar om en e-krona. Vad är skillnaden mellan de här tre olika sakerna? Om vi tar det ganska praktiskt då. Jag har med mig exempel här då på Riksbankens produkt då. Riktiga pengar. Riktiga pengar, ja. Och de är utgivna av Sveriges Riksbank. Det står på dem.
Och om jag håller i de här så har jag i princip den säkraste typen av fodran man kan ha i Sverige. Det vill säga Riksbanken är backad av, vi har riksdagen som en myndighet under riksdagen. Riksdagen har beskattningsrätten över folket, så det här blir det säkraste och mest likvida tillgång du kan ha. Ni har sedelpressen? Vi har sedelpressen, ja. Men det är ju så att vi som svenskar håller större delen av våra pengar, inte i kontantform, utan vi håller större delen av dem som inlåning på bank. Och sen har vi ju det som till så här utgångspunkter när vi sen swishar och betalar med våra kort. Och det är ju den dominerande mängden av pengar och den dominerande typen av betalningsformat. Och den tar över allt mer, och det var det jag började med att säga, att fortsätter nuvarande trender, då har vi så att säga lämnat tillbaka de sista, men det svenska samhället har lämnat tillbaka de sista 100-lapparna till Riksbanken om en 5-10 år. Och då har vi fått ett kontantfritt samhälle. Och då är ni lite arbetslösa? Nej, vi kommer inte vara arbetslösa, för vi kommer fortfarande kunna sätta priset på, och vi kommer kunna ha ett betalningssystem som fungerar. Men det kommer i princip vara exekverat, operationaliserat av privata företag. Det är viktigt att komma ihåg när man liksom funderar kring det här. Att vi kommer att gå ifrån en situation där den statliga versionen av pengar så att säga verkar sida vid sida då med det privata systemet för pengar som banker, butiker och värdebolag då har. För som det är idag, när jag står framför bankomaten och så ser jag att jag har 500 kronor på kontot, då är de pengarna en privat bank. Och sen så när de kommer ut ur bankomaten, som den här sedeln du håller i, då är de plötsligt Riksbanks pengar. Ja, då har du själv omvandlat det från en fordran på din bank till att du har tagit ut det som en fordran på svenska staten. Och vi har ju som människor tagit för givet att man kan gå emellan de här två formaten av pengar. Men då ska man veta det, att i Sverige så sker det nu en ganska så snabb neddragning av ett privat styrt distributionssystem för kontanter. Det är alltså banker, butiker och värdebolag som bestämmer takten när det gäller neddragningar. Och det är naturligtvis mycket influerat av hur människor ändrar beteenden. Som sagt, en unik utveckling. Det finns inget annat land som ser en sån här snabb utveckling. Och då behöver vi från Riksbanken, och jag tror hela samhället faktiskt funderar på, är det här bra? Är det fortfarande säkert och effektivt betalningsväsende? Är det inkluderande för alla? Så funkar det för alla? Tycker vi att det är lämpligt att det här blir en privat exekverad verksamhet? Eller, och då kommer vi tillbaka till e-kronan, behövs det en, så att säga, även i en digital värld en fortsatt statligt alternativ, en e-krona, så att de människor som vill kunna betala med ett betalningsformat som inte är kommersiellt skapat av en bank ska kunna göra det. Det handlar om att valfriheten ska finnas kvar även i en digital framtid. Men innebär det här då i praktiken att de som använder e-kronan har ett digitalt konto i Riksbanken? Ja, alltså vi har ju då tvingat oss till att försöka utveckla ett koncept. Hur skulle en sån här e-kronefacilitet kunna se ut? Och vi har ett antal tjänstemän som jobbar i ett tvåårsprojekt, och vi är inne på andra året i det här projektet nu. Och då har de tittat på lite olika format, och ett av de formaten så är precis som du beskriver, det är att tillhandahålla konton. Och då ska man veta att det är någonting väldigt väsensskilt mot hur dagens finansiella system ser ut och hur dagens, så att säga, ansvarsfördelning ser ut mellan staten och privat sektor. Så att vi börjar tidigt och vi tar det här väldigt grundligt. Man kan tänka sig enklare och, så att säga, mindre versioner av en e-kronefacilitet än konton. Men kontodiskussionen finns med, det är helt klart. Men det är ju väldigt hype kring allt det här, kryptovalutor, och mitt favoritexempel är Kodak som släppte något pressmeddelande om att de ska börja utveckla en kryptovaluta som de ska då betala fotografer med. Jag känner inte så många fotografer som vill ha betalt till en kryptovaluta, och det här var ganska meningslöst egentligen, men deras aktier går upp 119% bara på att, så att säga, nämna ordet kryptovalutor. Det finns inte en risk att det här är en hype? Du sa en väldigt viktig sak där. Du sa att fotograferna var inte så roade av att få betalt i den där kryptovalutan som Kodak förespelade dem. Och det är egentligen centralbankspengens, eller bästa argumentet för varför centralbankspengar, alltså kronor och dollar och euro, fortfarande
är en väldigt, så att säga, stark produkt eller en väldigt starkt erbjudande som staten erbjuder befolkningen i respektive land. Man kan säga att pengar handlar om att erbjuda förtroende. För att någonting ska fungera som bra pengar så ska de innehålla, det ska, förutom att det ska vara en räkneenhet, så måste det fungera som ett betalningsmedel i bred skala, och det måste vara en stabil värdebevarare. Om man inte litar på det, då vill man inte ha det och inte använda det. Så jag tror att de här kryptovalutorna, de har kommit därför att det finns en teknologin möjliggör det, det kan gå globalt. Vi har haft privata pengar tidigare genom historien. Om du går tillbaka och tittar på forskningen om fångläger till exempel under andra världskriget, då handlade man med cigarettpaket eller cigaretter. Det var en sorts pengar. Så mänskligheten har hittat olika sätt att skapa pengar, men nu har vi fått det på global bas för att teknologin möjliggör det. Och då behöver vi fundera på, är det här, ja, är det en hype eller inte? Ja, det återstår att se, men tekniken finns där och den ska vi bejaka, men vi tror från centralbankssidan att vi fortfarande har en väldigt, så att säga, slitstarkt erbjudande till befolkningen. Och ni ser inte, från Riksbankens sida, ni ser inte kryptovalutor som valutor, utan ni ser det som en typ av tillgång. Ja, det kan man säga. Därför att när man närmar sig frågan om vad pengar är och vad som fungerar som bra pengar, då brukar man säga att den ska ha då tre egenskaper. Den ska vara en räkneenhet, den ska vara en värdebevarare och den ska fungera som betalningsmedel brett. Jag tror att om någon ville börja betala dig bitcoin så skulle du kanske tycka att det var jätteroligt att ha det när värdet hela tiden gick upp. Men det är inte lika roligt när värdet går ner väldigt drastiskt. Alla priser som du ska betala, hyra, mat och så vidare, skulle åka runt väldigt mycket för dig. Det är helt enkelt opraktiskt att ha för många valutor i huvudet igång i din privatekonomi. Utan vi ser det här som en egentligen inte som pengar, och egentligen vill man se det som pengar så är det en dålig form av pengar, utan det här är en typ av finansiell tillgång. De är ganska svåra att värdera, i alla fall så här långt med liksom konventionella värderingsmetoder. Men det är en fri värld, man kan handla och investera i den här sortens tillgångar, men då ska man komma ihåg att kryptovalutorna omfattas inte av den typen av investerarregleringar, konsumentskydd som finns när det gäller till exempel aktiehandel och obligationshandel. Så det är intressant att ni definierar kryptovalutor som tillgångar och inte som pengar, är det som är på något sätt grundförutsättningen för att de inte är särskilt reglerade? Mm. Ja, det är ett ganska nytt fenomen. Vissa länder har slagit ner ganska hårt på handelsplatser när man handlar kryptovalutor. I Sverige har det varit än så länge ganska mycket en randföreteelse, men Finansinspektionen har på ett förtjänstfullt sätt gjort uttalanden på sin hemsida så man kan gå in och läsa hur man ser på de här tillgångarna. Och man säger då i korthet att det här är en typ av tillgångar som inte omfattas av den typen av investerarskydd som till exempel aktiepapper och räntepapper omfattas av. För det pågår ju utveckling av väldigt många kryptovalutor, det är populärt att hålla på med detta, men man pratar ju om stablecoins till exempel, att man ska utveckla kryptovalutor som är mycket mer stabila. Så att om jag förstår dig rätt, skulle det kommit något sådant som blev stort, då skulle du vara beredd att kanske börja kalla det för pengar? Ja, återigen då, det finns en historia kring det här med pengar. Cigarettpaket i fångläger var ju liksom ett gammalt och ganska elementärt sätt att, så att säga, lösa ett problem att överföra värden från person till person. Byteshandel är opraktiskt, man behövde komma överens om gemensamma konventioner och då pengar är liksom traditionellt en konvention för att lösa ett problem. Nu får vi ju se vart den här teknologin, så att säga, tar vägen, och jag vet att många som jobbar med den, som jag pratar med, är själva helt på det klara med att de hittillsvarande kryptovalutorna flaxar alldeles för mycket värde och man försöker hitta olika sätt att göra det. Men så här långt så är jag helt övertygad om att det centralbankerna erbjuder, det är riktiga pengar, det är bra pengar. Sen om människor väljer att använda andra typer av mer kryptoorienterade valutor eller tillgångar, ja, det är ett fritt val, men man ska förstå riskerna som följer med dem. Jag vet att ni tittar på olika tekniska lösningar, men skulle transaktioner i e-kronan eller betalningar i e-kronan vara anonyma så som kontanter är idag? Är det ens
möjligt? Ja, det är en jätteintressant fråga, därför att när vi jobbar med det här så funderar vi på finns det för unika egenskaper i kontanter som man skulle vilja överföra då i den digitala världen. Om man tittar på de här då igen, så är det är ju beprövad teknik. Den har funnits i några hundra år. Vi är liksom vana vid att det funkar. Det fungerar även för funktionsnedsatta. Du och jag kan göra en transaktion och sätta en... Du kan ge mig. Ja, jag kan ge dig. Precis. Och sen är vi klara. Och hade vi inte filmat det här så hade ingen annan vetat om det. Nej. Så att det är en anonym transaktion. Filmkameran är nog ett problem just det här scenariot. Och det funkar utan elektricitet och internet också, vilket gör naturligtvis väldigt slagkraftigt. Och då behöver man fundera på vilka av de här egenskaperna vill man så att säga överföra en e-krona då. Och när det gäller just anonymiteten så tror jag att där någonstans så tar liksom Riksbankens och ekonomernas kunskaper egentligen slut, och där övergår frågan till att bli politik och värderingar. Alltså hur vill vi ha det på det här området? Och där vill jag vara väldigt tydlig med att vi utvecklar det här projektet och funderar kring olika koncept kring en e-krona. Men det är inte Riksbanken som ska avgöra om det här ska komma ut till samhället eller det, utan någonstans under den här resans gång kommer politikerna, tror jag, behöva kliva in och säga ja, vi gillar det här eller vi gillar det inte, eller vi tror att det är okej med ett kontantfritt samhälle, eller vi ska behålla kontanterna tydligare. Så att vi kan utreda, men anonymitet och en del andra såna här kritiska frågor, det tycker jag att våra folkvalda måste kliva in i så småningom. Ett potentiellt problem som har diskuterats, Bank of International Settlement, som är BIS, någon slags centralbankernas centralbank, är det korrekt? Ja, kanske. De kom ut med en rapport nu i mars där de diskuterar digital, nu ska man inte säga kryptovalutor, utan centralbanks digitala valutor. CBDC, såg jag, Central Bank Digital Currency. Att ett av de potentiella problemen som de ser är att det här skulle kunna orsaka eller förvärra en finansiell kris. Att om man tänker sig att du har en e-krona på bred front och Sverige drabbas av en ekonomisk finansiell kris, och att vanliga sparare som har konton i SE-banken eller Handelsbanken oroar sig för om de här bankerna är så stabila som de har varit och därför flyttar sina digitala e-kronor till, eller flyttar sina digitala pengar därifrån till e-kronor i Riksbanken för att det känns säkrare, och att därmed vi får en kollaps i SE-banken och Handelsbanken som en effekt av att vi har en e-krona i Sverige. Är det här någonting ni funderar på? Ja, alltså det är en väldigt bra rapport. Vi har själva haft riksbanksrepresentanter med och skrivit i den där rapporten. Det är två kommittéer, Bank for International Settlement, som har satt ihop den. Och många av de risker som finns, det är ganska liksom stora frågor det här, kommer mycket från vårt analysarbete. Mm. De många andra av centralbankerna i vår omvärld, man kan väl säga att de ser inte riktigt samma dramatiska utveckling när det gäller kontantanvändningen. Så den motsatta utvecklingen, ja, de ser ofta i Storbritannien, när det ökar ju Mängden ökar som andel av BNP, vilket är ett tecken på att människor vill hålla dem hemma i byrålådan då för en regnig dag, så att säga, en osäker framtid. Samtidigt så växer ju de elektroniska betalningarna över hela världen. Så att omvärlden är lite mer schizofren, men i Sverige är det entydigt. Där stiger både den elektroniska alltså betalningsmetoderna, och kontantanvändningen, mängden kontanter går då ner. Men för att komma till din fråga, är det en risk för det finansiella systemets stabilitet om det finns en sån här facilitet? Ja, då handlar det väldigt mycket om att fundera kring hur designar man en sån här facilitet? Vad får det för konsekvenser av att människor kan flytta fritt? För om man tänker efter idag så är det ju så att människor kan ju flytta fritt redan nu. Om du vaknar en morgon och känner att du inte litar på din svenska bank, ja, då kan du faktiskt stoppa in det i form av spara i statspapper, du kan stoppa in det på ditt skattekonto. Du kan byta bank i princip i några knapptryckningar. Alltså den här farhågan för stora bankruns, alltså att pengarna flaxar fram och tillbaka, den risken lever vi faktiskt redan med idag. Skulle det vara så att det är ett stort inflöde in i Riksbanken potentiellt då, från banksystemet, ja, då kan faktiskt Riksbanken placera tillbaka pengar i banksystemet. Så att jag tror inte, det här är viktigt att analysera, men jag tror inte att det är oöverstigliga utmaningar, utan jag tror att vi kan hitta ett nytt jämviktsläge här mellan
mellan å ena sidan staten och bankerna som kan fungera. Mm. En potentiell fördel för er skulle man ju förstås kunna tänka sig om man i ett e-kronescenario är ju att om man skulle ha väldigt negativ ränta så skulle det vara lättare att implementera så att säga med en e-krona. Ja, alltså det beror lite på. Därför att idag så säger man ungefär så här att styrräntan kan sänkas till en nivå när sen inlåningsräntorna i banksystemet kommer så pass lågt så att människor vill fly undan så att säga, de negativa inlåningsräntorna genom att ta ut sina inlåning i kontanter istället. Det brukar man säga är liksom den nedre gränsen för hur långt man kan sänka räntan. Om vi skulle räntebelägga de här e-kronorna, då stämmer det precis som du säger. Då skulle man potentiellt kunna sänka räntan väldigt lågt. Då. Men vi har utgått ifrån att e-kronor, i alla fall nu när vi tänker kring det konceptuellt, att de ska vara räntefria. Det vill säga på samma sätt som sedlar och mynt är räntefria, oavsett var räntor övrigt i samhället ligger någonstans, så ska även e-kronor vara. Och det betyder att som invånare, innehavare av svenska kronor så finns det fortfarande möjlighet att, så att säga, komma ur en alltför djup minusränta. Mm. Ni är ju inte helt och hållet först med det här utan det finns ju redan någon form av kryptovaluta eller digital statlig valuta och då menar jag Petron i Venezuela. Tar ni inspiration därifrån? Nej, det gör vi faktiskt inte. Men vi tittar däremot en del på ett annat land i Latinamerika, nämligen Uruguay, som har börjat titta på ett koncept som liknar en e-krona. Där har man utvecklat ett projekt som handlar om att människor som inte har banktjänster ska ändå kunna göra betalningar på ett säkert och effektivt sätt. När vi går tillbaka till Venezuela så tror jag, som jag förstår det initiativet, så handlar det om att ge ut en ny valuta där man använder teknologin, just med kryptoteknologin. Men alltså det vi tillhandahåller från centralbanker, bra pengar, det handlar inte om att välja en viss teknologi utan det handlar om att ge ut någonting som innefattas av förtroende. Mm. Det vill säga att människor kan lita på att har jag min lön i de här sortens pengar då är det någorlunda värdebeständigt. Jag kan köpa ungefär lika mycket varor och tjänster från vecka till vecka med den här sortens pengar. Det är det som är det unika med bra pengar från en centralbank. Tekniken däremot är ganska underordnad. Det är ganska märkligt den här Petron i Venezuela för att jag tror att man kan bara köpa Petro med dollar men du kan bara använda Petron för att betala din skatt i Venezuela. Ja. Och, så det är bara vanliga medborgare i Venezuela som kan använda Petron men de kan bara köpa den med dollar vilket det inte riktigt finns tillgängligt för vanliga medborgare i Venezuela. Nej, och det är ju rätt tänkt att en stat som vill, så att säga, vill börja med en ny typ av pengar ska ju göra det obligatoriskt att man ska betala sina skatter just i den sortens pengar för då brukar man tendera att vilja ha sin lön i den sortens pengar och sen köpa varor och tjänster. Då får de här nätverkseffekterna som gör att pengarna fungerar som bra pengar, det vill säga ett effektivt betalningsmedel som alla någorlunda accepterar. Men återigen, fluktuerar värdet väldigt mycket. Då vill man ju inte hålla den där sortens pengar särskilt länge, eller framförallt inte om det faller mycket värde, utan då kastar man sig ofta in i just dollar eller euro eller någon annan typ av valuta man uppfattar som mer värdebeständig. Det är återigen, pengar handlar om förtroende snarare än om val av teknologi. Mm. Så om 10 år kommer du ha sedlar här? Ja, jag tror faktiskt att vi kommer ha sedlar kvar om 10 år. Jag tror att kontanter... För det första tror jag att det här är en väldigt nyttig övning vi utsätter oss för, både för Riksbanken men för hela svenska samhällslivet att fundera på hur vill vi egentligen ha det med våra pengar. Så att även om det kanske inte blir någon e-krona i verkligheten så tror jag att det har varit en väldigt bra övning att fundera igenom hur vill vi ha det med våra pengar i framtiden? Hur vill vi att arbetsfördelningen mellan staten och privata sektorn ska se ut? Jag tror att kontanter har en roll även i framtiden att spela, inte minst av beredskapsskäl. Det är fortfarande ett oslagbart sätt att hantera transaktioner på. Vi har ett lagstadgat krav på oss att vi ska tillhandahålla kontanter, så det kommer vi göra tills våra huvudmän i Sveriges riksdag ändrar det, och det har vi inga anledning att tro att de gör. Däremot så tror jag inte att det kommer att vara speciellt mycket kontanter kvar för kommersiella transaktioner, alltså i butiker och vardagslivet, utan det kommer nog vara ganska utfasat om 10 år. Äger du själv några kryptovalutor?
Jag har fått ett exempel av en kryptovaluta faktiskt, så att, men jag har inte gjort någonting av den. Jag har fortfarande kontanter i plånboken, men jag är som många andra svenskar, jag använder mycket kort och Swish. Tack så mycket, Cecilia Skanksi. Tack.